morgon och välkommen till en ny video på kanalen. Jag har precis vaknat och inte varit på min morgonpromenad, hör och häpna. Jag har typ under den här sommaren, och tänker också att det kan väl vara för att det är liksom slutet av graviditeten, börjar prioritera lite mer liksom sömn och att jag ändå hinner gå på dagen. Så jag tänker att jag ska äta frulle först och sen gå på en liten promenad, hämta paket och lite sånt där. Det är ganska tråkigt väder idag. Senaste dagarna, och det ser ut som att det ska vara det framåt och även nästa vecka, ser ut att vara så tråkigt väder. Vi har dock, alltså jag ska dock vara tacksam för att vi har haft en så sjukt bra sommar hittills tycker jag. Så jag är väldigt tacksam för det i Sverige. Till frulle för dagen har vi lite yoghurt med specialkåflingor och nektarin. Så jäkla, alltså nektarin, fasen var god frukt. Man äter det alldeles för sällan. Ett kokt ägg med, viktigt, Kalles randiga. Det måste vara randiga. Alltså vanlig kaviar är inte alls lika gott. Och sen dricker jag ju alltid C-vitamin. Och min järntablett, Tolfer. Jag tror att jag har pratat om det här på YouTube. Men om det är någon annan preggo som tar järntabletter, som alltså de flesta järntabletter blir man ju så hård i magen av. Det är som att man bara too much information. Men det blir typ som bäck. Alltså det blir som svart kära typ. Men av de här som heter Tolfer, så otroligt bra. De här typ hjälpt. Alltså jag vet inte om det är de som har, eller om det är bara graviditeten generellt. Men jag kan liksom gå på toa nu oftare än vad jag har alltid haft problem med det. Ja, alla har typ magproblem, och det är mina problem, att jag inte kan gå liksom. Och sen äter jag fortfarande sån här gravid multivitamin. Min barnmorska sa att jag skulle sluta med omega-3-tabletterna nu, för det gör tydligen att man blir mer lättblödlig eller något sånt där. Så det slutade jag med för ett tag sedan. Och hon sa att jag kan fortsätta med de gravidpillerna, för det är så lite omega-3 i. Och det kan även fortsätta efter förlossningen. Så nu ska vi äta lite frulle. Och sen ska vi åka ut till pappas land, där han också har med sig Freja, ni vet, min halvsyster. Så det ska bli mysigt. Mums. Och sen har jag för övrigt äntligen börjat kolla på Love Story. Alltså det är så mysigt, för att jag har ju haft så mycket serier på min lista som jag velat liksom ta i kapp. Typ senaste säsongen av Euphoria hade jag inte sett eller hunnit se. Off Campus hade jag inte hunnit se. Och nu Love Story. Och den här sommaren har jag liksom hunnit göra det. Det är så, alltså de som känner mig vet att jag älskar att kolla på serier. Men ofta så finns liksom inte tiden till att kolla på egna serier. Ofta kollar ju bara jag och Jonas på saker ihop. Men den här sommaren har jag äntligen fått tid till det. Så att det är skitmysigt. The Love Story kan jag också varmt rekommendera. Jag vibar ännu mer med Off Campus dock. Den var liksom ännu mer cheesy, men bara så, alltså den gav mig The Summer I Turned Pretty vibes. Så om ni inte har sett Off Campus på Prime, så borde ni göra det. Jag har gått min lilla promenad. Jag har hämtat paket, käkat lite lunch, och nu är vi på väg till Norrtälje. Och det började precis regna. Alltså, hur mysigt. Nu har pappa och Freja hämtat upp oss. Hi Freja! Hi! Can you say something in Swedish? Hej, vad heter du? Jag heter Freja. When you remember Jonas, what did you call him? Dr. Durian. Dr. Durian. Vi höll ju på, jag vet inte om ni kommer ihåg, men vi höll ju på när vi var i Kambodja. Ja, ni kommer ihåg, men jag vet inte om YouTube-följarna kommer ihåg. Jag vloggar. Att Jonas höll på att retas med Freja hela tiden och sa så här: Do you like durian? And Freja was like, no, I don't like durian. And he was being a little Dr. Durian.
always. Så gulligt att hon kommer ihåg. Så det första hon sa när Jonas hoppade in i bilen var Hi Dr. Durian. What did you do? Eller vill du ha en kylväska? Oj, vann hon någonting? Jag tror att hon vill ha en läsk. Which one? You want this one? The people large one, or you want this one? What's that one? It's a bag. It's a bag. Cool bag. It's a cooling bag. I think you want the drink, right? Gullig. So shopping done. High five, Freya. Yeah. We got all we needed. Yeah. And I'm so curious. I want to hear about your... Did you get to be a Viking? Yeah. Did you go to the Viking island? No. Birka? And Yeah. sleep there? Yeah. I sleep there. Did you sleep like a Viking? I sleep. On the old beds? It was almost With the grass. on the grass. No, not on. We have. A blanket. Yeah, a blanket. You put first. Wow. And did you dig in the old Viking vad heter grav? Grave. No, grave. They were hunting treasures. You were hunting Viking treasures? Yeah, and they found skeletons. Yeah, we found skeletons. No way! Oh my god, was it And- fun? Yeah, and we found treasure. Alltså jag måste klippa in lite bilder om jag får. We found real gold. Did you Oh. find real gold? So you're rich now? No, but it's for the zoo. Oh, okay, for the zoo. No, for the museum. For the museum. Oh yeah, you have to Give it back. turn to it the in. museum. Yeah. Get Så, it back så to- But they gulliga. found a lot. Pappa och Johanna Yeah, we och found. barnen. Yeah, we found a lot. Did you find a lot? What else did you do? Did you pet the animals? No. Yes, you give the goats food. Yeah, I give the goats food. And did you cook your own food out in the nature? Daddy did that. Daddy did that. Yeah. Wow. And I make Hugga ved först. toast with honey. Potatis. Was it good? kycklingbröd. Yeah, I made Yummy. it. Yeah. Annabelle told me how to make it. Oh, was it Viking bread? And did you see any Vikings with their sword? Swords? Bara 9 och... Yeah, we have. Fighting? No. No Viking fights. No. No, that's nice. Yeah. So only playing and digging and finding Viking treasures. Yeah, we found it under the table. Oh, And it was wow. a chest. Så gulligt. Jag ska klippa in bilder på Johanna, pappa och barnen var ju som sagt på Birka då. Sov över där och levde som vikingar i ett dygn. Pappa, är det här, alltså, kan vem som helst boka en sån här? Utan nej, det är för att ja. Det är så här. Om du är medlem i Hovgårdens gille, som är liksom deras förening, va? Då kan man be Anne-Berit att boka, va? Ja. Så att, Men så- om ni vill göra det så är det, men det är inte många veckor kvar. Alltså. Nej, så rolig grej i alla fall. För att min faster jobbar ju på Birka. Så att pappa och Johanna var där och bodde över natten och fick leva som vikingar. Och så jäkla gulligt med barnen. Alltså Albas lilla hatt. Jag och Jonas skrattade så mycket åt det. Åh, så kul. Hi cool girl. Hi. Okay. Hey. What's this? It's a new... I think it's for the kitchen. For the kitchen. Yeah, let's open it and see. A new door for... Yeah, I think so. Let's open it And see. Let's open it and see. yeah. Nu blir det middag. Gänget leker. Brorsan och hans fästmö har kommit. Snart blir det lyxmiddag. Mums, mums, mums. Det här blir väl asbra, pappa? Kolla här. Grass-fed kött från Uruguay. Grass-fed. Wow. Och halloumi till oss andra som inte vill ha kött. Asgod middag intagen. Nu blir det... What is it time for? It's time for the sauna. Sauna! Okej. Bastu time. Come on. Kolla gullig också. Time.
Josefin älskling. Yep. Bastu! God morgon! Alltså drömfrulle. Pappa har ju varit i Danmark på väg hem från Kambodja hit till Sverige. Och då köpte han med sig påläggschoklad. Alltså ni som vet, ni vet. Det här är så gott. Det här är inte det vanliga märket dock som vi brukar köpa. Det brukar vara så här räfflad. Alltså våfflad typ. Men alltså danskarna har ju verkligen fattat grejen. Ni har väl kanske sett att jag har gjort så här Marabou-macka någon gång när man hackar Marabou och strör på. Det är ju för att det är liksom inspirerat av det här. Det här är sån lyx. Gud, vi har verkligen bara latat runt idag. Eller latat runt, vi har gjort en del. Vi har bytt ut den här. Innan hade vi den vita. Så nu har vi en lite finare i trä. Från West Wing som jag beställde för ett tag sedan. Vi har satt upp gardiner. Alltså hur fint. Nu, alltså förlåt. Jag har liksom inte filmat någonting. Men det här blev så jäkla bra. Vi har satt dit skåpsluckan nu äntligen. Nu ser det ju så. Så bra. Barnen har lekt lite. Men det blir så fint. Och sen ska man egentligen lägga ut de här. Men vi har ju nya utemöbler. Jag tror inte jag visat det här på YouTube. Jag kan klippa ihop när vi satte upp dem. Nytt parasoll som är så fräscht och vitt. Jag kan klippa in en video på när det liksom är uppsatt lite fint. Men det här är dröm. Det här är samma serie som vi har på vår balkong. Som är skitnice. Som kommer från Chile. Så jäkla nice och fräscht. Med liksom en ny. Och rotting är så jäkla bra. För att det liksom håller sig fräscht. Otroligt. Och så har Alexander klippt gräsmattan. Vi har grillat korv. Så himla mysigt. Så vi ska faktiskt lämna nu. För att jag måste in till stan igen för att jobba lite. Men jag tror att vi åker tillbaka hit nästa vecka. Och så hoppas vi på lite bättre väder. Bara för det så blir det liksom bra väder nu när man ska åka. Vi har också spelat massa FaceTime. Tips på kortlek för att det är så roligt kortspel. Okej, we're back in Stockholm. Vi kom hem igår kväll. Och nu har jag precis spelat in ett litet samarbete. Tjena. Med den här sängen. Det känns så jäkla overkligt att det snart ska liksom komma en liten bebis. Jag tänker att jag skulle ge en liten update på liksom det här tillväxten och allt vad det är. För er som inte följer mig på Gravid vecka för veckas YouTube-kanal, som ni borde göra, gå in och spana in de videorna för att nu senast fick ni hänga med liksom till BB och på kontrollen och allt vad det är. Men då var jag där förra veckan i onsdags, ja skitsamma. Och då gjorde vi en ny kontroll, CTG och ultraljud och allt sånt där. Och alla flödena ser fortsatt bra ut, så att vi bokar in en ny kontroll nästa vecka. Det vill säga när ni ser den här videon så kommer det vara om 2 dagar. Och det som jag blev, alltså det är ju positivt att allt fortfarande ser bra ut. Men han mätte ju fortfarande ungefär minus 25%. Så att det är ju liksom inte där man vill ha det. För att när det är under minus 22% så behöver jag ju som sagt då räknas det ju som avvikande och tillväxthämmat. Så att han sa att tillbaka på en ny kontroll nästa vecka. Alltså 2 veckor efter. Och sen är ju mitt BF är ju bara 3-4 dagar efter den kontrollen. Så det känns helt sinnessjukt. Och han sa, det jag blev ledsen över då var ju att han sa att man brukar inte låta, han liksom kollade sina papper och var så här: ja, jag tror att vi förmodligen att du kanske ska ställa in dig på igångsättning, för man brukar inte vilja låta tillväxthämmande barn gå över tiden. Så det blev jag ledsen över, att det känns jobbigt att alltså nu försöker jag bara se det från den positiva sidan, att så här, gud vad skönt att jag vet datum, eller om det blir liksom igångsättning, att jag får ett datum och liksom kan planera mitt kontrollbehov, det gillar vi. Men det känns jobbigt att jag hade verkligen velat, ni vet ju att jag har ju sagt att jag typ hade velat gå över tiden. I alla fall lite bara, just för att alltså så länge han mår bra. För att man förmodligen gör det. Jag har inga känningar, det känns inte som att det liksom är på gång anytime soon. Att det är 1,5 vecka kvar bara, det känns
lite för sjukt. Men ja, vi får försöka vända vårt mindset nu och att det ska vara positivt med igångsättning om det är så det blir. Jag liksom litar ju på vården så att det får vara så. För övrigt när vi kom hem igår så ringde vi till förlossningen för att jag har liksom känt... Alltså det känns som att han har rört sig. Jag har känt honom röra sig så jag har liksom inte varit orolig. Men det är som att hans rörelser har varit mycket, mycket lugnare och liksom mjukare. Och då undrar jag om det är för att jag liksom är i vecka 39 och att det är mindre plats där inne. Eller om det är så att han på något sätt inte får... Alltså jag blir ju liksom orolig och sätter liksom spöken i huvudet på mig. Ja, alltså att jag får hjärnspöken heter det. För att det känns... Eller jag började tänka så här, kan det vara så att något av flödena har börjat fungera sämre och att han börjar bli svagare och att det är därför han rör sig liksom mycket mjukare och långsammare och liksom inte lika mycket. Så då blev jag lite orolig och sen, så att när vi kom hem igår så försökte jag ringa förlossningen. Men det var så sjukt för att vi kom inte fram. Och då känner jag lite stress över att har de så mycket, alltså nu mitt i sommaren, det är så många som föder barn förmodligen. Jag tänkte ju typ att det skulle vara lugnare nu, men å andra sidan vet jag ju att det är mindre personal, alltså alla har ju alltid sagt att så här, det kan vara jobbigt att föda barn under sommaren för att det liksom hinns inte med epidural och alltså jag har ju hört sådana stories bara för att det ofta är då kanske fler som är lediga under sommaren, inte lika mycket personal och sånt. Och det verkade ju i alla fall vara så igår. Jag hoppas inte att det är så när vi väl ska föda. Jag ringde typ en gång i halvtimmen för det blev liksom att jag kom i telefonkön och sen blev det bara att jag... Alltså att de sa så här, vi är fullt upptagna just nu, försök igen senare. Och sen i och med att jag alltså, fortfarande kände honom så kändes det som att mitt kanske inte var akut. Och jag och Jonas var så här, det jobbiga är jag kan ju åka in utan att få tag på dem. Men då kommer jag förmodligen behöva sitta där i väntrummet flera timmar och kanske inte ens få någon hjälp. För att mitt kommer inte vara prioriterat i och med att det inte är akut liksom. Så då avvaktade jag ändå och sen på kvällen bara för det så tyckte jag att han rörde sig alltså hårdare än vad han har gjort de senaste dagarna. Så då blev jag ändå lugnad. Så att idag har jag inte ringt till BB för jag känner att just nu känns magkänslan bra och att det inte känns som att det känns svagare liksom. Men det var bara för att det också var en följare som skrev och var så här, mina flöden såg jättebra ut precis som dina, men sen från ena dagen till den andra så hade det ändrats. Så jag tycker du borde stå på dig om att få fler kontroller. Och först så var jag så här att jag inte tänkte att det, alltså för att jag inte känt mig, du vet man har bara en magkänsla liksom. Men sen då igår fick jag ju så här, gud kan det ha hänt med mig också? Så då blev jag orolig. Men som sagt, nu känner jag mig lugnad igen. Och jag hoppas att han fortsätter röra sig mycket fram till nästa kontroll så att jag slipper behöva ringa in och göra en till kontroll. Vi får se helt enkelt, men det var en liten update. Han beräknades då väga, alltså lilleman, 2,3 kilo. Och det här var ju då vecka 38. Så då sa de att om det här stämmer och det är så fram till om han liksom går till beräknad födsel så blir det 2,6 kilo han beräknas väga vid födsel. Alltså lilleman. Men jag har några av er som har skrivit och det var en tjej som skrev i morse som jag blev så lugnad av. För hon sa att hon blev igångsatt på BF på grund av att hon gjorde massa kontroller. Och det var en liten, alla mätningar var små. Och då vägde han sen då 2,3 när han föddes. Och nu väger han liksom och är lika stor som de andra. Så det känns skönt att veta att så här, de kan komma i kapp och sådär. De behöver inte vara små för resten av livet liksom. Så att jag får bara hålla tummarna att allt ser bra ut. Att han dels kanske är lite större än vad de tror. Men också att han kommer komma i kapp. Han får ta sin lilla tid, lille man. Men det var lilla updaten för veckan. Alltså nu börjar man också bli så taggad. Det var så gulligt för Jonas i morse. Nu börjar jag verkligen känna så här. Alltså börjar bli så taggad på att träffa honom. Och det känns så jäkla mysigt att båda vi går runt och är så här. Vi kommer vara en liten trio. Det känns så konstigt att vi går från att vara han och jag till en liten trio. Jättemärkligt.
att alla gör det här, eller inte alla, men att många gör det här, det är så sjukt. Jag glömmer också alltid bort att dokumentera magen, så det tänker jag att jag kanske borde göra. Så här ser magen ut vecka 39. Nu är den verkligen alla kom big, alla kom chunky. Så jäkla mysig, jag älskar magen. Den är så fin nu. Men ja, får se om, alltså det ska ju bli skönt. Jonas bara, ska det bli skönt att bli av med magen nu, om nu är det inte allt för lång tid kvar. Jag bara, nej, jag kommer sakna den. Alltså jag känner ju mig så fin. Sen så är det ju jobbigt typ när man ska böja sig ner och knyta skon och sånt där. Den liksom är i vägen. Man får ju alltid köra liksom manspread. Men och som sagt, inte respekt, men hur fasen klarar män med stora ölmagar av att leva sina liv? Det är helt sjukt att man liksom väljer det självmant. Men utseendemässigt och liksom känslan av när han rör sig är så jäkla mysigt, så att jag kommer ju sakna den biten, att liksom att han bara är där inne och liksom hälsar på mig, eller vad man ska säga. Och att det bara är så jäkla vackert med en gravidmage. I love it. På tal om förlossning också, så har ju vi packat våra BB-väskor. Så det finns också på, dels på min TikTok om ni har missat det. Men om ni inte har TikTok så finns det på YouTube på Gravid vecka för veckas kanal. Så gå in och spana in det. Alltså jag behöver råd om jag har packat bra grejer. Det känns, alltså jag känner mig väldigt nöjd. Men jag tror att vi kanske skippar babynästet ändå. För att de har det på Sankt Görans. Och nu var det flera som skrev på TikTok också att så här, det kommer inte behövas, bla bla. Men om det är någon av er, mina kära YouTube-följare, tittare eller vad man säger, som också ska föda snart, så tänkte jag att ni kan få tävla om ett litet paket. För att jag har satt ihop ett asnice kit här. Det är dels massa produkter från typ Huda Beauty, från Sunday heter det. Det är från Pixie. Det är alltså hur mycket, vänta nu ska jag se. Det är skitmånga läppprodukter från Huda Beauty. Så att den här väger hur mycket som helst. Det är också en hel, vad heter det, Era-flaska. Och en sån här behöver man ju till förlossningen, tänker jag. Plus en liten bebismässa. Och sen här i så är det då lite förlossningsgrejer. Det är typ strumpor, förlossningsdräkt om man vill ha en sån. Och en sån här man sprutar på Fiffi. Och sen tänkte jag även slänga med typ en fin muslinfilt. Kanske 2 stycken. Ja, jag håller på att göra ett litet kit. Så om ni är sugna på den här så måste ni följa mig här och kommentera den här YouTuben. Och sen får ni skriva på Instagram, blir lättast, i DM och liksom skicka typ en print på att ni har kommenterat / att ni följer mig på YouTube. Så kommer jag välja en av er, så kan ni få den här astunga goodiebagen med massa bra grejer. Jag tror jag slänger ner någon liten napp och sånt också. Så att lite bebisgrejer blandat med lite skämma bort sig själv, mamma-grejer, läppprodukter från Huda Beauty och hudvård från Pixie och sånt. Så ja, en liten random giveaway i den här videon kände jag. En annan grej kring förlossningen. Ni bara, nu får du sluta prata. Men är jag helt knäpp som är taggad på typ postpartum-tiden. Jag vet inte om jag är, att det är genialiskt att liksom romantisera den kan man inte göra, för att då blir det ju också jobbigt om. Men att jag tänker att man liksom, förlåt men jag är liksom taggad på att använda de här frysbindorna. För att jag har så jäkla mycket saker och då känns det så roligt att typ använda de här.
trollhasselskum. Det ska man ju liksom så här spruta ner i bindan så att det är liksom så här kylande. Alltså förlossningstrosor. Det känns som att jag är liksom taggad på att använda de här produkterna. För att jag känner mig som typ en amerikansk, alltså jag vet inte om det är bara jag, men mitt flöde. Amerikanerna, de har så mycket produkter. För det första så har de ju liksom en sån här caddy liksom. Men så har de med handtag så att de kan gå runt i lägenheten med liksom allt de behöver, med bindor och allt man behöver för postpartum. Så att jag känner mig, som sagt, jag vet inte om det är helt knäppt att vara taggad på den tiden. För förmodligen det är ju jobbigt att ha ont och vara liksom knappt kunna gå och alltså att det ömmar och allt sånt där. Men ja, jag försöker romantisera det lite också. Jag är liksom lite taggad på att så här, använda mina prylar. Det gäller att liksom se något positivt med det. Och såna här padliners. Ja, skitmycket kul ifrån Frida Mom. Just för postpartum-tiden som jag sjukt nog har blivit taggad på att liksom använda. Tänker att jag kanske ska lägga in typ i kylen så att det är kallt. Ja, herregud. Jag är alltså, ja, någonting är ju fel. Just det. En till. När vi ändå kör liksom lite baby-grejer. Kolla vad jag har beställt. Så mysigt. Det här är gosedjur som har en liten nattlampa och ljud. Hör ni? Det låter liksom lite som skvalpande. Jag tror att det ska låta lite som det gör inne i magen. Eller så är det bara liksom havsljud. Men det här ska ju vara väldigt lugnande för Bebbe. Mysigt va? Och just det är hjärtslag också. Så jäkla mysigt. De kommer från märket Mooney. Så. M-O-O-N-I-E. Mooney. Så nu kan jag inte säga om de funkar bra. Men det kändes som en väldigt mysig grej. Alltså som de får sova med i bebis får sova med i sängen. Känns som en mysig grej. Så det vill jag också bara tipsa om. Alltså att han redan har så här mycket gosedjur är inte okej. Men till mitt försvar så är det typ så här, den här kudden, alltså det är typ en kudde, den tar ju så mycket plats. Resten är bara alltså små pryttel. Och vadå, sen när han blir en toddler då kommer han ju vilja ha hur mycket gosedjur som helst. Så att det är väl bra att ha en liten stash redan nu. Hörrni, jag tror typ att vi kanske avslutar videon här för den här veckan. Och sen så ses vi nästa vecka och då är vi förbi BF. Oh my god. Ja, det blir prepp inför BF. Ja, det blir väldigt spännande. I love you hörni. Glöm inte att tävla om den här lilla goodiebagen för förlossning / mom to be / beauty produkter. Och så ses vi nästa vecka. I love you!